Hej och välkomna till Första intrycket, och idag ska vi kolla på Hjälprånare som vi har här på DVD. Men vi ska inte kolla på den på DVD, men nej, vi har den i alla fall. Vi hittade den på SVT Play, så vi tar det därifrån. Yeah. Slipper man hålla på med skivan. Och det är ju då en film baserad på Laura Trenters barnböcker. Mm. Och vi har recenserat en tidigare för jättelänge sedan. Det var den här The Brinner, tror jag vi recenserade. Och sen dess har vi ändå velat göra de andra också, men det har inte blivit av olika anledningar. Jag har sett dem här innan för att vi skulle göra en recension av den här. Det blev inte av då, men det finns liksom så här ett grov manus liksom. Ja. Det handlar om någon som blir rånad. Så mycket vet vi i alla fall. Står ju titeln. Eller han är med när det sker ett rån. Jaha, okej. Okay. Han blir rädd direkt alltså. Det är Han jobbar som Foodora-bud redan alltså. Precis. Shit. Det där är livsfarligt alltså. Spela Gameboy Go samtidigt alltså. Det är inte bra. Jag hade exakt sånt Gameboy också. Är det? Ja, jo. Men mina föräldrar var väldigt noga med att jag inte skulle gå och spela samtidigt. Så man är lite besviken att serier och filmer har slutat göra sådana grejer. Stannar så kommer namnet fram så. Och bara, känns som att slutet av 90-talet, början på 2000-talet. Ja. Typ av grej. Kasta superkraft, måste säga så. Kunna kasta den marginellt längre än andra kan. Precis. Jag tror aldrig jag läst någon av hennes böcker. Jag vet inte, Macke gjorde det. Mm. Jag har nog inte heller läst dem. Jag har bara sett dem här. Ja. Ung jävla! Knipskalle, frågetecken. Frågetecken, det visar sig sen att han faktiskt är snäll. Sen när han står och spoiler. Ja. Alltså. Nej, nu får ni lägga av här. Alltså. Dagens ungdomar alltså. Men det är också tecken på att de har riktigt tråkigt på skolgården. Vi får fälla en lyxstolpe. Shit. Oj, oj, oj. Ta in Let's Play på detta, du. Jag tror inte det är ett riktigt spel, va? Men alltså, det är snarare att jag hoppas att det inte är ett riktigt spel. Kommer ju robotskurken här såklart. Tycker lite dumt placerade den där i alla fall. Ja, den är lite i vägen. Alltså. Ja. Oj. Vänta. Han tappar liv innan han blir träffad. Nej, nej, det är fan dåligt. Bugg direkt där alltså. Ja. Där skjuter de här lasersvärden. Alltså, de bara lekte. Han där, känner man igen. Ja, det är lillebror på tjuvjakt. Ja. Precis. Sebbe, visst kan tjejer också vara superhjältar? Jag vet inte. De kan göra illa sig. Vilket svek. Ja. Det skulle ha varit med ett avsnitt av jobbigt om jag hade fått bestämma. Ja, det hade varit slut nu alltså. Ja, precis. Det hade varit det. Vad fan är det där? Det ser precis ut som en kanin. Med turban på. Inte så bra lärare där, va? Om man inte kan dölja hur fruktansvärt man tyckte det var. Åh, ja. Vad fint. Oh, vad bra ritat. Ja. Okej. Ja. Det är ju nog meningen, va? Jo, men... Har inte min basex tog mig redo. Ja, men dissar hon är, då vet hon att det är seriöst. Alltså. Jag kan få en polis. Jag trodde inte tjejer kunde fånga skurkar. Nej, det kan de inte, va? Men alltså... Det kan ju låtsas i alla fall. Men vad som kommer hända här inne på banken? Kan du vara sur i all dag? Jag är inte sur. Nej, jag bara undrar liksom. Jag tycker det står här i dörren. Varför inte? Jag tycker om posten. Så propaganda paid for av postverket. Det var länge sedan jag var på ett sånt ställe, känns som. Ja, jag har varit någon gång. Jag kommer inte ihåg varför jag var där, men jag var på banken för typ ett år sedan. Min mobila bank, det slutade funka. Typ. Så man var tvungen att gå dit för att skaffa nytt. En sak som vi borde spela tillbaka och kolla på nu alltså, när rånet startar där, var ju de sjuka så här Matrix-aktiga. De där grejerna. Och så skräcken här, va? Tappar sitt Gameboy. Ja. Jag vet inte, är det sönder eller inte? Är mitt liv förstört eller inte? Det är det, den här ungen får ju PTSD av detta. Mm-hmm. Det är det den här handlar om liksom. Att han ser skor. Inte av rånet utan av att hans Gameboy. Precis, det är det, exakt. Tänk så tappar den igen och så går den sönder ännu mer, helvete. Nej! Hade jag varit en rånare där dock, jag hade tagit Gameboyet. Jag tycker inte om posten längre, åh nej. Han har inte ens lämnat sig så här Fedora-bud liksom. Nej,
Då kommer ge henne en riktigt dålig recension sen. Alltså. Ja. Han har pissat ner så när han kom också. Oh, ja. Kom inget på pizzan i alla fall. Så det är lugnt, 5 av 5. Det där är dock inget problem. Det går att köpa sådana nya. Man kan ta loss den. Uh-huh. Det där är ju ett skydd som sitter för den riktiga skärmen. Ja, ja, okay. Det där har hänt mig. Typ att den sprack. Jag var köpt den ny. Han har ingenting att gnälla över. Nej, precis. Vad fan är det här för gnäll? Ja. Liksom? Kan ni förhöra oss? Nej, vi förhör inte barn. Men jag vet ändå ingenting. Alltså. Är det någon grej som polisen gör på riktigt? Bara, nej, barnen då, det är inte lönt. Ni såg ju skorna. Hur såg de ut då? Konstiga. Det här är varför vi inte frågar barn. Ja. Kan ingenting. Ja, oh, nej, de hade faktiskt trampat igenom. På den riktiga skärmen också. Riktiga skärmen också. Nej, då går det inte att laga. Jag tar tillbaka vad jag sa. Det var okänsligt. Det var inte bra. Fan, han fixar en ny direkt. Precis. Oh, ja, det är inte billigt det. Nej. Nej. Det är en av rånarna. Hjälp. Har du sagt att det var någonting konstigt med mina rånade skor? För att det var det. Men vad var det då? Jag minns inte så. Barn, så jävla dåliga vittnen alltså. Oh. Shit. Ja, det måste ha varit han. Nej, det var han. Det sen när du hade suttit och väntat en stund kom polisen. Min pappa. Jag var med på ett hörn. Precis, jag var delaktig. Såg de läskiga ut? De såg asballa ut alltså. Jag tänkte, det där ska bli jag när jag är vuxen. Ja, de hade lasersvärd allihopa. Yeah. Han borde ju kunna överdriva så här liksom. Ja, det blev ännu en jobbig situation alltså. Han ljög om hur ballt rånet var. Ja. Alla andra har ju haft såna häftiga rån på sina semester liksom. Precis. De får så ljuga ihop ett av mitt. Jag bara, alltså, han hade en bazooka så jag lovar. Det var sjukaste rånet. Kom in med stridsvagn och så bara såg sönder allt. Jag vill se bilbevis, annars tror jag inte. Jag har ingen wifi. Det blev inget. Nej. Jag såg råna bilen. Helt säkert, den körde jättefort. Ja, det börjar folk fylla i till så här. Bara, jag också har sett detta. Min syrra såg en katt blev påkörd igår kväll. Det måste ha varit rånarna. Mitt marsvin dog i förra veckan. Jag var ju sånt där på honom, men det var säkert rånarna någonstans. Det är han. Va? Roland. Kolla skorna. De är ljusblå med tre lila ränder. Ja, det är det konstigaste jag sett alltså. Ja. Fuck. Fan vad sjukt. Ja, men tror du verkligen att Roland kan ha gjort det? Han är knäpp i huvudet. Nej, det är klart. Kan man inte göra om man knäpp i huvudet liksom. Säger de på alla arbetsintervjuerna med för nya bankordnar liksom bara. Jag måste bara kolla. Är du knäpp i huvudet? Oh, fan, ja, det är ju faktiskt. Ja, då kan du inte få jobbet. Det blir inget alltså. De lyssnar ju inte på barn. De måste skaffa bevis först. Jag tror dock att de hade lyssnat på barn i verkligheten. Men... Ja, ifall ni hade bevis så kommer med liksom. Ja, ja, ja. Han har ett glasskärvor för att höra om de smyger på honom. Han borde höra mer när ni pratar. Ganska mycket tydligare, ja. Ja. Det är så mycket på bordet. Typiskt rånare, modelljärnväg. Det är tecken nummer ett alltså. Ja. Hallå där! Stanna! Tryck på random tangenter på keyboard. Lido. Det är ju olidligt spännande. Fan, tog de vägen? Förbannat också. Shit, så alltså, det är som när de jagade av ringvålarna i Sagan om ringen var gömd. Lägg alltså. Av med det här. Det måste ju vara dem. Så jättebra att ta en så här lång dialog med viskning som man knappt hör. Ja. Det bråkade de ändå alltså. Det var väl något om att han inte vill fortsätta med detta för det är för läskigt. Och hon bara, jag var inte en tönt. Rimlig reaktion. Ja. Sjukaste gosedjurssamlingen här. Jag sover. Också bara säga, jag sover. Hej Johanna. Jag har så då räcker och släng den åt helvete. Jag har redan 453 gosedjur alltså. Ja. Hon får ett nytt gosedjur efter varje trauma. Hon precis. Ja, det är det 17:e bankrånet. Det har en ny japa då alltså. Hon blir glad ändå. Ja. Jag undrar fortfarande, vad fan är det hon har på armen? En jävla smiley-klocka, eller? Ja, yeah, yeah. Men det såg inte ut att vara liksom en klocka i den eller någonting. Nej. Bevakningskamerorna, de var avslagna just den här dagen. Så. De som jobbar där bor ju här. Då skulle rånarna vara härifrån. Alla som jobbar på posten bor i samma kvarter. Precis, de har ju
Det är postkvarteret där. Postkvarteret. Och skulle rånaren vara kvar i det här området så skulle han bete sig som vem som helst. Han vill inte väcka misstankar. Ja, det är jättebra att säga till en unge som har PTSD efter en sån grej. Det kan vara vem som helst. Det kan vara vi. Alla är misstänkta. Ja, ja, ja. Ja. Jag tänker ändå att om en unge visar såna här tecken på att må så här piss efter en sån här händelse. Kanske, jag vet inte, sök professionell hjälp eller någonting. Typ så här, ta en till någon psykolog som man kan prata med. Det känns han hade visat så mycket väl. Alltså ändå lite grann typ så här, bara, att han är så deppig och typ så här att han verkar ändå, ja. Kanske inte få sina föräldrar, han kanske inte visa så mycket. Nej, det var det. Och nej, robotskurken! Nej. Men är det någon av ungarna som är den här robotskurken också, eller är det... Jag vet inte. Lägg av för ett knäpp, eller? Han var ju robotskurken. Vadå? Jag är ingen skurk. Han var ju superhjälte, vad snackar du om? Jag vet inte vad som hände. Jag vet inte vad som är spel och vad som är verklighet längre. Man slår inte sina kompisar. Man slår andra personer man inte känner. Ja. Det är som man kan gråta. Oh. Det är som att någon vuxen har sagt att ni får inte slå så hårt nu när vi ska filma. Precis. De hade inte varit så mesiga egentligen. Alltså. Men just när man själv var på att leka med pinnar och sånt. Det var ju på liv och död då. Ja, alltså. Ja. Vi ska inte fäktas mer. Vi ska fånga skurkar. Jag är faktiskt med i en film som heter Lillebror på tjuvjakt. Har du hört talas om den? Ja. Och så ingen... kritik va, men det är ett ganska tjockt lasersvärd kan jag tycka. Lite otympligt. Ganska otympligt. Våra svarvade lite tunnare kanske. Det där huset spelade min lillebror på tjuvjakt också. Gjorde du det? Ja, ja, ja. Exakt samma. Det är typ en av slutscenerna, den är i samma hus. Mm. Det, alltså jag är nästan helt säker på det alltså. Ja, det var samma vecka där liksom bara passade på innan det skulle rivas liksom. Ungjävlar! Det är typ varannan replikan av bara... Men nu också många unga som såg detta och blev inspirerade till att jaga skurkar själva. Så liksom. Vi går in hos grannen och ser om han är skurk. Ja, ah, mysk och skur alltså. Anmälan till polisen direkt. Mm. Vad är det där? Ser ut som en trasig motelljärnväg. Shit, är den trasig dessutom? Han kanske inte har råd att köpa nytt. Kanske var därför han håller posten. Han kanske verkligen behövde pengarna. Då är det okej. Okay. Då är det lugnt. Vi går hem. Polisen lägger ner utredningen bara. Ja, du behövde pengarna. Ja, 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 men då så. Ja, ja. Ni har varit där inne väldigt länge. Han borde komma tillbaka, känns som. Man tänker det. Fast nej, han går och knackar på hos grannen. Eller? Ja, det, eller hos den andra snubben. Det är han vaktmästaren, tror jag. Ja. Det är hans tågdealer. Har någon nya tåg? Senaste loket här, alltså. Shit, alltså det är ju... Ja. Det är life. Eller life-loket. Ja. Ändå intressant att han gick så här ut för att någon var ute i hans sopor. Och gick direkt hem för att hämta tågbanor eller vad det är för någonting. Ja, ja, ja. Låser inte ens dörren. Ingenting liksom. Du hade rätt. Han har spolat ner rånarkläderna. Det räcker som bevis. Det räcker som bevis. Ja. Inte för polisen. Du måste vi hitta skorna. Det kommer inte heller räcka som bevis för polisen. Men okej. Okay. Ja. Var fan är jag? Precis. Jag hade glömt var han bor liksom. Ett rum? Bakom dörren? Ett tips är att låsa dörren när man går hemifrån. Men... Ja! Vad gör du i min garderob? Jag gick fel. Just det. Det är så lätt att gå vilse. Ja. Snälla, döda mig inte! Ta det lugnt, grabben. Här ska ingen dödas. Ja, jag ska plåga dig tills du inte vill leva längre. Är det fler ungar i huset? Nej. Spidde. Släpp henne, annars ringer polisen. Ja visst, gör det. Telefonen står där. Säg åt dem att två snorungar brutit sig in i mitt hus och lagt en spya. De säger att det var du som rånade posten. Rånade posten? Ja, vi vet att det var du. Jag har inte rånat någon post. Jag har funderat på det någon gång, men det har väl alla. Ja, ja, har man inte sitter och dagdrömmer där, så här, om man ändå skulle råna. Jag har råna posten alltså. Tänk alla frimärken, dyra som fan alltså. Nu Johanna, nu slutar du väl upp med att jaga bovar va? Det är ingenting för flickor. Så att hon ska inte jaga bovar, men han tänker nog fortfarande att han kan nog ändå fortsätta. Han har ändå potential. Han har ändå så, ja. Det är inget för flickor va, men nu, du som är typ 10 år gammal, du kan göra det. Ta med dem här till snuten, förklara för dem. Kanske inte utegångsförbud direkt. De kan få ingångsförbud. Ja. Det är egentligen värre tycker jag. Släpp inte in dem i huset. Ja, du får sova ute idag. Ja. Du luktar konstigt. Får känna. Vad har du gjort? Det var liksom så mycket hos Roland. Så jag kräktes. Kräktes det? Var upp sen. Men herregud älskling. Vad har vi sagt om att kräkas? Egentligen är det jättebra. Fan vad gött att du spydde. Ja.
Så det var bra att jag spydde. Det var jättebra. Gjorde du rätt på mattan också? Jättebra! Oh, wow. Din lilla kräk, Maja. Det känns som att hon behöver någon god psykolog mer. Alltså. Ja, det är inte riktigt bra. Och det här är ju känd skådespelare. Som man känner igen men inte vet vad han heter. Ja, det är som en halva skådespelare i Sverige. Alltså. Det är man ju vet det. Vilka de är, men man vet inte vad de heter eller vad de gjort. Mm. Jag har varit med i 4 Beck-filmer. Var, liksom. Precis. Postronet. Ja, du där. Så inga barn där. Var du också där? Varför sa han sig? Du, jag har inte tid just nu så du får... Jag springer och spelar in en ny Johan Falk-film alltså. Har bara eftermiddag på oss och filmar alltihopa. Men det brukar funka. Vi har hunnit snabbare än så. Ja. Flint. Ja, det är civilspanare. Det var han som hittade rådorna. Och du är civilspanaren som tipsade om gymnastikskorna? Det var Hanna som såg dem. Okej, okay. Kan du hälsa henne att det var tack vare skorna som vi kunde ringa in ledaren? Ja. Vad hittade ni? I radhusområdet, på andra sidan bruket. Men där var ju jag. Så de föll på de skorna där alltså. Ja. Men vilka var det då? Man får se det va? Nej, det var bara han alltså. Wolf Billberg. Men det var bara en av dem. Och? Det var han, ja. Men frågan är, behövde de pengarna? Då är det okej. Okay. Det har vi ju alltid liksom. Ja. Det är de frågorna vi polisbilen bara, behöver ni pengarna? Ja, släpp ut dem igen. Det är lugnt. Det är ju många rånare som när de får den frågan bara säger, nej alltså, egentligen inte. Jag behövde inte dem egentligen. Nej, vad finkar. Vet du vad jag skulle vilja? Att allt blir som vanligt igen. Att Johanna inte får vara med, minns när det var så. Precis. Det bara var vi tre som leker. Ja. Det var hjälprånare. Jag vet inte vad ni känner, men jag är livrädd fortfarande. Jag sitter och skakar. Jag bara alltså. Ser Felix här och bara flashar till. Sitter med hånaluren här alltså. Ja. Men ja, den är väl helt okej. Okay. Jo. Ändå. Ja, men alltså typ så här. Jag tror ändå liksom för barn så funkar det ju bra så. Det är ju ingen extraordinär story direkt liksom. Det, men... Nej. Men det är någon sån som inte alltså, talar ner till barn. Alltså man kommer ihåg när man höll på att leka på det här sättet som de gör. Och att verkligen leva sig in i det. Ja. Så att det ändå. Så man kan ändå fatta det liksom. Ja. Det jag tycker nog är bland det sämsta med den är ju typ så här hur de faktiska rånarna blir. Mm. Så här, hur de avslöjar det. För att det är liksom bara från ingenstans. Bara, ah, det var de här två random snubbarna. Den ena har man inte ens fått se. Nej. För det skulle liksom inte vara att de faktiskt hittade de riktiga skurkarna. Nej. Det var poängen att det skulle vara precis. Mer om deras fantasier liksom. Det funkar, men det är ändå lite antiklimax typ. Ja. Att det bara, sen när de dyker upp så här sista minuterna. Precis. Jag skulle ändå säga att jag gillar den faktiskt. Rätt så bra ändå. Recensionen till den här har kommit ut. Så spana om ni inte sett den redan så kan ni kolla in den. Ja. Yes. Vi ses i nästa video. Hej då! Hej då!